Hej och välkommen till Hotspot. Idag ska vi samtala om kyrkan kan vara en bidragande kraft i ett multikulturellt samhälle. Kyrkan har genom historien alltid engagerat sig i enskilda människor och grupper som varit utsatta för utanförskap och livets svårigheter. Inte minst under flyktingvågen engagerar sig kyrkorna i de nyanlända, och än idag jobbar många kyrkor uthålligt med dessa grupper för att de ska komma in i det svenska samhället och bli en del av landet. Vad mer kan kyrkan göra för att bistå människor som kommer hit för att skapa sig ett bättre liv? Till min hjälp att svara på dessa frågor har jag två pastorer. Hans-Erik Bylund, pastor i Botkyrka Pingst, och Merzek Boutros, pastor i den arabiska församlingen i Sundbyberg. Nu kör vi! Hej och välkomna, Merzek Boutros och Hans-Erik Bylund till Hotspot. Tack så mycket. Tack. Du har ju varit här förut, Merzek. Ja, vi har ett program om en kristen väckelse bland muslimer. Ja. Men Hans-Erik, det är första gången du är här. Så varmt välkommen att vara gäst här första gången. Vi är mitt i en serie som handlar om det multikulturella samhället, och vi ska orientera oss i ett ny komplex miljö. Och vi nämnde i förra programmet om hur kyrkan kan spela en roll i att hjälpa människor till ett välfungerande och välmående liv i samhället. Och att civilsamhället är en viktig del i att lösa problem. Och vi tänkte ägna det här programmet just om den potential som finns i kyrkan. Den är ju en av flera institutioner, självklart inte den enda, men flera institutioner som kan ju spela roll i att skapa ett bättre samhälle. Och jag skulle vilja att ni själva berättar vad ni står i. Och jag skulle vilja att du börjar först, Hans-Erik. Du är ju pastor i Botkyrka Pingst. Stämmer bra. Botkyrka Pingst är ju vår kyrka ligger i Tumba, som är centralorten i kommunen Botkyrka. Och i församlingen så är vi drygt 600 medlemmar. Ganska stor betoning på unga. Vi har ungefär 300 barn och ungdomar i vår barn- och ungdomsverksamhet. Vi har ett stort socialt arbete. Och vi har också mycket missionsarbete, framförallt i Mellanöstern och Nordafrika. Inom pingströrelsen är det vår församling som har liksom ledartröjan när det gäller den arbetet. Just det. Och sen har ni en arabisk grupp i församlingen? Absolut. Och eritreansk eller etiopisk? Eller vad det? Ja, det har vi haft tidigare. Vi har en tamilsk grupp också. Ja, precis. Men vi är också, räknar ungefär 40 olika nationaliteter i församlingen. Så att vi, när vi samlas till gudstjänst, så är det en salig blandning. Och ni har mycket folk i kyrkan. Jag har faktiskt besökt er en gång, och då fick jag leta efter plats. Jag fullt där ner. Jag fick upp på läktaren för att hitta en plats och hitta ett hörn en plats. Ja, just det. Nej, men vi är ungefär 400 som firar gudstjänst under normala tider. Inte nu, men normala tider. Och nu bygger vi ut vår kyrka för att kunna ta emot fler. Härligt. Och Merzek, du är pastor här i Sundbyberg. Ja, det stämmer. Jag kommer själv från Egypten och pastor för den arabiska delen i Sundbyberg här i Stockholm. Och har jobbat fortfarande med mycket nyanlända och de som kommer från andra länder. Vi hade ett stort arbete från 2015 när det kommer strömmar av flyktingar. Så vi har tv-arbetet också. Vi jobbar mycket med tv, sänder tv-program på satellit och social media. Sen vi har också ett missionsarbete i arabvärlden, så att för att vi kan språket och kultur där, så att mycket just nu som händer där, så att jag brukar resa mycket där till arabvärlden. Du reser ju mycket till Irak och hjälper yazidierna, eller hur? Precis. Och vad jag förstår kommer du från nyligen därifrån. Ni har byggt vattenledningar i de yazidiska byarna så att de kan flytta tillbaka. Ja, det stämmer det. Och det gör att samarbetet är bra bland yazidierna och kristna och kurder där. Allt som vi gör där, vi vill skapa någonting, samhället som accepterar varandra och lever under respekt och kärlek. Och det tycker jag att som församling och kyrkan kan göra otroligt mycket i samhället som ditt program idag. Ja. Kul. Som sagt, vi är mitt i en serie som handlar om det multikulturella samhället. Det är en helt ny miljö, kulturell miljö för Sverige. Ja. Och jag skulle fråga, vad kan vi göra i ett multikulturellt samhälle? Vilka behov finns det? Och man talar ju också mycket om att välfärdsstaten är en ansträngning. Om det skulle uppstå olika former av problem, vad skulle kunna uppstå då som vi skulle kunna
kliva in i och möta behoven av som samhället i övrigt inte kan möta kanske i sån miljö? Jag tycker att det finns två perspektiv på när det gäller församlingens uppgift och det multikulturella samhället. Det ena handlar ju om i församlingen, att så att säga bygga en församling som har en öppenhet för människor från olika länder. Och där tänker jag på att Bibeln säger att Gud har en vision och det är att hans hus ska vara ett bönens hus för alla folk. Och att vi får dela den visionen. Så att liksom inåt i församlingen får jobba med frågorna. Men också att i samhället får vara en kraft och en positiv påverkan. Där har vi jättemycket att göra. Och jag skulle kunna räkna upp många olika saker. Men det finns väldigt mycket som vi gör och som vi kan göra för att bidra till ett bättre samhälle. Jag tänkte att vi kan gå in konkret på senare vad ni gör och vad kyrkorna gör i Sverige. Vad säger du innan vi går in på de mer konkreta frågorna? Ett allmänt, vad kan vi... Vad har vi för roll? Alltså, allmänt det kan vi göra ett mycket bra för samhället. För att församling förstår lite mer människor av Guds ord som presenterar människor och behovet. Och församling kan få mycket idéer och tankar från Gud och från heliga ande som kan hjälpa mycket i samhället. Och jag tycker att församling kan inte leva utan samhället. Och samhället utan församling klarar inte det. Så jag brukar säga, alltså jag brukar tycka att som vi har treenheten i Bibeln och vi kan inte förstå varenda för sig själv. Men vi behöver förstå hela totalt tillsammans. Och jag tycker att församling kan bidra otroligt mycket till samhället genom att våga och komma in i samhället. För att församlingen, vi ska inte isolera in i kyrkan, men våga att ta steg och gå ut till församlingen. Och det är det tycker jag att Jesus sa till lärjungarna, gå ut. Att vara hjälpande han. Hjälpande. Mm. Och det tycker jag att vi, självklart vi jobbar andligt i församlingen, men vi behöver också syns som församling utifrån kyrkan. Mm. Och det kan vi göra mycket ut. Praktiska saker praktiska då? Praktiska saker, ja. Hur kan det se ut den här praktiska hjälpen i samhället? Vad säger ni? Vi talar om det multikulturella samhället. Vi har haft mycket flyktingar som har kommit till Sverige de sista årtiondet. Ja, hur mycket som helst. Jag får bara kommentera det du sa. Jag håller ju med att församlingen, Jesus tar ju också bilden av att vi är ljus och salt. Mm. Och på den tiden var ju också saltets uppgift att inte maten skulle ruttna. Och man gned in salt, maten med salt. Mm. Och så nära ska vår relation vara till samhället. Yeah. Men när det gäller de praktiska bitarna så... något som har varit viktigt för oss och tror jag för många kyrkor, det är att kunna hjälpa till med språket. Mm. Därför språket är en nyckel in till samhället. Mm. Får du inte språket så kommer du inte in. Ja. Och därför så jobbar vi mycket med språkcafé. Mm. Vår kyrka är placerad mitt emot SFI-utbildningen. Det går 1400 elever, studenter där. Och de bjuder vi över till kyrkan för att komma och få träna. Då kommer människor från vår församling, då sitter man vid ett bord och så har man ett ämne och så pratar man så man får praktisera. Mm. För det räcker inte att bara liksom läsa teoretiskt, man måste få träna språket. Mm. Så det tycker jag är en av de viktiga sakerna vi kan bidra med. Och det här språkpaketet, hur ofta har ni det? Hur många involverar från er kyrka? Hur många kommer utifrån? Som sagt, nu får man ju ta det under normaltid. Nu är det pandemi, men normalt så kan det komma 50-60... nysvenskar. Och så har vi kanske 7-8-10 volontärer som sitter då vid ett bord och så har man 3-4 var och så har man ett ämne och så pratar man och tränar. Mm. Är det en gång i veckan? En gång i veckan. Mm. Ibland har vi, nu kör vi digitalt och nu kör vi 2 gånger i veckan. Mm. Just det. Mm. Jo, det hade vi nästan samma sak här. Alltså vi hade jobbat mycket med svenskspråket här. Och det är faktiskt, det glädjer oss att vi fick en från Stockholms stad så fick vi stipendium på grund av det som vi har gjort. Mm. Och vi har hjälpt mycket staten att de som har varit med språkcafé hos oss här, vi hade nästan 3 gånger i vecka. Vi hade 3 lärare, alltså 3 offra tid, 3 dagar i veckan som vi hade med svenska språket. Och det är många som när det här är en av de har fått tillstånd. Mm. Och vi har hjälpt dem med språket. Men när de fick tillstånd, de behövde inte gå till SFI. De gjorde bara test och de fick klart. Och det hjälpte samhället på det här sättet. Alltså de sparade mycket pengar för de som klarade att prata svenska innan de har fått tillstånd. Mm. Och det var så bra.
Det språket. Vi hade också med själavård här. Vi har gjort mycket också med själavård. För de som kommer från kriget, de var skadade på något sätt. Och det var helt kaos, och vi har sett det. Så vi hade mycket själavård. Vi hade också hjälpt också med att undervisa om svensk samhället, hur ser ut. Hur man uppfostrar barn, hur man tar hand om barn, hur äktenskap fungerar. För att de som kommer från andra länder, kanske de har en annan bild om det. Så vi i församlingen har stått mycket med det här faktiskt. Och till och med körkort, alltså för kanske 5-6 månader sedan så fick jag någon som skrev till mig på Facebook. Och sa, du känner inte mig, han är inte med vän på Facebook. Och han skriver, jag heter Mohammed och jag kommer från Irak och jag bor i Örebro. Och han skrev det, och jag vill gärna ringa dig. Och så jag skickade mitt nummer till honom. Och så ringde han mig. Pastor, jag vet att du har träffat mycket folk, så att jag tror du känner inte mig, men jag känner dig. Jag har varit hos er, jag har ätit mat mycket, ni har hjälpt mig. Nu jag vill komma och besöka er i kyrkan. Och så kom han någon söndag till kyrkan för 6 månader sedan. Och så han presenterade, han fick busskörkort. Och han sa att tack för all hjälp. Han är inte kristen. Han är fortfarande muslim. Men han sa tack för allt som ni har hjälpt mig. Ni har hjälpt mig med språket. Nu är jag har jobb och kör buss. Så det, man blir stolt över sånt. Att församlingen kan göra någonting för samhället. Och jag tror vi kan göra otroligt mycket för samhället. Absolut. Och just det med körkort. Jag känner en av mina vänner. Han har hjälpt mellan 10 och 15 personer, nysvenskar, att ta körkort. För kyrkan gör ju saker som är verksamheter. Men kyrkan består ju också av sina medlemmar. Ja. Och det finns ju ett antal av våra som exempelvis har öppnat sina hem. För ensamkommande flyktingar. Sådana som har konverterat, blivit kristna och inte haft någonstans att ta vägen. Så att vi gör ju saker organiserat, men vi gör det också för att det är en del av vårt liv. Ja. Att leva på det sättet. Det är volontärt, ni gör det för att ni vill göra det. Det finns inga ekonomiska behov. Nej, absolut inte. Nej. Sen har ju vi också vår second hand-verksamhet som vi bedriver. Det är också en plats där nysvenskar får komma och arbetsträna. Det blir en kombination av språkträning och arbetsträna för att komma in på arbetsmarknaden. Mm. Precis. Ja. Men det är också att ni kanske hjälper dem med kontakt med myndigheter och så? Ja, vi gjorde mycket med när det gäller deras ärende med Migrationsverket. Och till och med att vi har jobbat med flera advokat som jobbar bra. Och så jag har varit själv flera gånger med domstolen för att jag skulle vittna. Och det kan jag inte göra, för om jag inte är säker på den personen, jag kan inte vara där och vittna. Och så faktiskt det är otroligt många som fick tillstånd. Och jag faktiskt med, för att vi skriver det på, jag är noga att skriva om jag skriver ett brev. Jag kan inte skriva ett brev till Migrationsverket om jag vet inte exakt att den personen har varit med oss under lång tid. När det gäller undervisning om Bibel, om han konverterat och dop och så vidare. Och ja, vi har jobbat med... Du är noggrann med att det inte är falska konverteringar. Ja, precis. För att jag kan säga att det finns både och. Mm. Det finns ärliga och det finns folk också som vill bara ta tillstånd på grund av bara stanna här. Mm. Och det är det som är bra. Vi jobbade mycket med integrationsfråga. Jag har ett team i den arabiska delen. Vi jobbade tillsammans. Jag tar inte beslut själv. Jag har ett team, 6-7 personer med oss, med mig, som vi tar beslut tillsammans. Mm. För när det gäller sånt ärende, för det är viktigt att inte vem som helst bara utnyttja och vill stanna här. Och han behöver inte stanna här. Ja, just det. Så att vi behöver ta hand om de som har faktiskt svårt. Det är de som får stanna här. Så du säger att det är viktigt att kyrkan också har integritet gentemot myndigheter och inte ge med något form av spel. Ja. Mm. Mm. Precis. Mm. Vill du lägga till någonting, Hans-Erik? Nej, men vi jobbar ju med socialt arbete generellt i församlingen. Så oavsett om man är nysvensk eller om man har varit född i Sverige så hjälper vi till med kontakt mot myndigheter. Men just den gruppen med nysvenskar så är det ett stort behov, därför att det är krångligt många saker. När det gäller bostad, när det gäller jobb, när det gäller kontakt med Försäkringskassan och olika myndigheter, Migrationsverket. Ja, så, det är en djungel. Det är en djungel. Mm. Även för den som kan språket så kan det vara svårt. Och kan du inte språket så är det nästan hopplöst ibland. Så att det är en viktig del. Sen gjorde vi,
En helt annan grej, integration, som var väldigt spännande för ett par år sedan. Vi gjorde en påskmusikal där vi, en grupp då, som jobbar med integration i vår kyrka, bjöd in från SFI. Kom och var med. Vill ni lära om påskens budskap? Vill ni sjunga? Och så på långfredagen för två år sedan, fullsatt kyrka, så står då estraden full med människor som sjunger. En del med slöja och med sjunger om att Jesus dog på kors. Det var jättespännande. Man fick berätta den kristna största högtidens berättelse. Mm. Det är också ett sätt att lära sig den svenska kulturen också. Vad kristen tro handlar om också. Det var fantastiskt att se. Man uppskattade jättemycket. Mm. Jag har en liten fråga här. Det kan fortsätta vad vi kan göra. När ni hjälper människor, hjälper ni dem bara för att de ska bli kristna, eller hjälper ni dem oavsett om de blir kristna eller inte? Det är ju jätteviktigt att vi inte ser människor som objekt för våran tro. Mm. Vi hjälper oavsett. Vi frågar ju inte efter deras motiv och vart de är på väg, utan vi hjälper dem för att vi är troende och att Jesus har kallat oss att betjäna människor. Det här är otroligt viktigt för oss. Att människor ska känna att vi älskar dem för dem de är. Så hoppas vi ju. För vi tror ju att människan består av ande, själ och kropp. Och att vi behöver både fysisk hjälp, men vi behöver också andlig hjälp. Så därför så tror vi att det är oerhört viktigt att få lära känna Jesus. Men vi villkorar ju inte våran hjälp på något sätt utifrån det. Absolut inte. Bra. Jag tänkte, Märkte, du sa ju någonting där också. Att ni talar om det här med familjen och äktenskap och hur det svenska samhället fungerar. Jag tänker, du kommer ju från Mellanöstern i arabisk församling. Att det kanske blir en väldigt bra bro då, för att ni förstår både deras kultur och ni har bott i Sverige länge och förstår hur den svenska kulturen funkar. Att ni kan förklara det här. För en del får ju då problem kanske med sina barn och kanske slår sina barn eller slår sin fru för att man har den kulturen där kanske är okej, godkänt. Hur brukar det gå att överföra vad som gäller i Sverige, vilka värderingar och lagar som finns här? Så det här är en viktig fråga som du frågar, Marco. Och jag tror att vi har ett pris i att de folk som kommer hit, de får inte tillräckligt kunskap om landet, hur vårt land fungerar. Och det tycker jag, vi har pratat mycket om det. Det är bara att vi välkomna. Man får inte bara välkomna, kom bara till Sverige. Det går inte. Och så lämna dem in och komma in i samhället utan att de har fått hur vårt land ser ut. Kultur, lag, allt detta det behövs. För att vi som kommer från den länder, vi har eget kultur där. Och så kanske vissa kultur tillåter att man straffar barnen, slår barnen och fru. Och till och med visa i deras religion också man har rätt att slå. Okay? Så det här är förbjudet här i Sverige. Så att, jag tycker att de blir folk som kommer hit och det är plötsligt barnen socialt tar barnen från dem utan att, ja men vad är det, det är min barn. Men en del tror att de äger barnen. De äger fru. Okay? Och det här tycker jag, det har vi brist i kunskapet. Vi har inte kommit ut som samhället med detta. Och som församling, vi tar detta, men det blir överbelastad församling, för det här är en... Behoven är för stora. Det är stort jobb, det är stor fråga också. Så jag tror vi hjälper mycket med den här frågan, så att vi tar dem, vi sitter med dem, vi försöker och presentera också hur ser ut lagen här i Sverige och samhället. Och det går att man uppfostrar barn utan att man slår barnen. Har det gått bra att förklara det här? Faktiskt, vissa gånger har gått bra. Vissa gånger har gått bra, till och med problem med äktenskap, vi har löst den. Och vi har lyckats mycket med det och visa att vi kunde inte göra någonting. Så att vi försökte göra det. Men det är de som vill att lösa det, man mötes där. Så jag tycker det här är en bra fråga, en viktig fråga. Och jag tycker att det är både vi som tar hand, vi välkomnar människor utifrån landet. Och då, vi ska ge dem tillstånd. Vi måste ge dem bra kunskap om landet och laget. Och det har vi ett problem där. Jag tänker på en annan sak som är väldigt viktigt. Och det är ju gemenskap. Alltså att man får vänner i det nya landet. Du, Hans-Erik, du har ju en
jag vet inte vad man kallar för en svensk församling, för ni har så många nationaliteter, men ursprungligen svensk och absolut, kanske majoritet är svensk, jag vet inte. Men hur går det att ge dem gemenskap, att de får vänner och för att liksom, mycket handlar om att socialisera sig? Och... När det gäller människor som kommer till vår kyrka, alltså som blir en del av vår kyrka, så jobbar ju vi mycket utifrån, vi kallar det husförsamling, en del kallar det cellgrupper, alltså att man möter mindre grupper i hemmen. Och det är ju ett sätt att kunna få gemenskap, upplever jag. För då gör vi ju ganska mycket geografisk indelning och kan bara ta mitt område där jag bor, så är det ju en väldig blandning. Därför är vi i vår husförsamling, är vi från Iran, Irak, Afghanistan, Brasilien, Peru, Sverige, det har varit med från Turkiet, Georgien, alltså bara i den lilla gemenskapen av 15 personer. Så det gäller att skapa de här mötesplatserna, tror jag. Vi har ju mötesplats i kyrkan, vi fikar ju och dricker kaffe tillsammans, men att få öppna hemmen, det blir någonting liksom, något ytterligare. Och där kan jag ibland tycka att ibland märker jag från svenskfödda personer en liten rädsla för det okända, en rädsla för att inte kunna kommunicera, kunna språk och tala, men jag har också sett så många svenskar som har klivit över den rädslan och märker vad det berikar när vi får dela olika erfarenheter och lära känna varandra. Och som församling, så, som sagt, så är ju vi i församlingen så är ju det så viktigt, därför att då blir ju vi ett uttryck för det vi kallar för försoningen. Alltså att Jesus dog på korset för att inte bara ordna vår relation till Gud, men också till varandra. Och bryta ner de här barriärerna som vi har satt upp mellan män och kvinnor, mellan olika samhällsklasser, men också mellan olika etniciteter. Just det. Jag tänker på ett bibelord där. Du kanske kan citera som pastor här från Galaterbrevet 3, va? Vad står det? Precis. Att nu är ingen längre jud eller grek, slav eller fri, man eller kvinna. Vi alla ett i Jesus. Och det här, ska jag vilja säga, jag är med i en pingstkyrka och det här är vårt DNA, för att när den moderna pingstkyrkan startade så var det i USA, du kan ju den här storyn, Marco. Men för de som inte vet det, så var det då en församling som fick uppleva den helige ande, alltså att Gud kom på ett sätt som man läser om i Bibeln. Och det uppstår liksom en rörelse där, och när man ser en bild på styrelsen, alltså ledningen i den här första pingstkyrkan då, så är det ungefär hälften män och kvinnor. Det är både svarta och vita. Det är de som har slavbakgrund och liksom som är fria. Så det här Galaterbrevet 3, det är en exakt bild av det. Här är varken man eller kvinna, slav eller fri, jud eller grek. Alltså, utan nu är vi ett, nu är det en ny gemenskap som bygger på att vi är ett i Jesus Kristus. Och den kommer naturligt, man vet inte slåss för sina rättigheter. Exakt. Nej. Hur funkar det då med de som kommer? Du nämnde folk från Afghanistan och Irak. Och hur funkar det för dem i den här gemenskapen? Kommer de in i gemenskapen? Kommer de in, får de vänner? Eller är det lite stelt? Eller vad är din erfarenhet? Ja, men det är både och. Jag ser ju att det finns en rädsla hos många. Men också att det finns en öppenhet hos andra. Så att det är inte en ensidig bild, men det är en utmaning, absolut. Jag tänker att det är en utmaning i en församling, därför att, och nu citerar jag Bibeln igen, i Efesierbrevet 2 talar om att Jesus rev ner en mur när han dog på korset. Det finns en slags mur som vi sätter upp emellan varann. Och Paulus säger också där att nu är ingen längre gäst eller främling i Guds församling. Ibland ser vi på nysvenskar, i alla fall i svenska församlingar, att oj, vad kul att de är här, men de är ju gäster hos oss. De är inte med på riktigt. Det finns någon slags attityd, en mur som vi sätter upp i vår attityd, att ja, men kul att ni är med, ni kommer något år och sen försvinner ni. Men ni kan få vara med, men ledare, nja, komma hem till mitt hem, nja, men kul att ses i kyrkan. Så de här attityderna som vi har, de behöver vi jobba med, upplever jag. Jag tänkte faktiskt komma tillbaka lite senare och tala just om det här, hur man inkorporeras med varandra på ett naturligt sätt. Finns det någonting mer, om vi liksom går lite praktiskt, vad ni har gjort som kyrkor för människor som kommer till Sverige för att bli en del av både gemenskapen och samhället? Det är också en viktig sak att, som vi har tagit upp det med dem som har kommit hit, att det svenska samhället här, det är en öppet land för alla, som man måste acceptera varandra på något sätt och älska varandra. Och det tycker jag det är en viktig fråga också.
som vi har försökt att hjälpa människor att leva med den. Att du ska förändra för att du skulle komma i samhället. Man kan inte bara sitta hemma från Al Jazeera eller vilken arabiska tv hela dagen och vill komma in. Alltså det fortfarande är inte i Sverige. Och det är problemet hos många. De följer bara arabiska nyheter och tv arabiska. Så de kommer inte med språket. Så vi försökte hjälpa dem att isolerade, att de kommer in. Och det behöver inte att de ska bo bara när bara nysvenskar eller invandrare som bor. Kom in i samhället, våga komma in, våga och prata, våga och fråga om jobbet, våga och umgås lite med svenskar. Mm. Och det tycker jag att det behövs jobba lite mer som församling i det här. Att uppmuntra människor att våga. För det är självklart, det är ett helt nytt samhälle. Så att folk kommer från ett Irak eller Egypten eller vad som helst till ett land som helt totalt inte samma sak som deras länder. Men jag tror de som vågar och de som lyssnar och de som försöker komma närmare, de som har erfarenhet, de lyckade. Och vi har sett många som har lyckat i landet. Och fortfarande finns många som vi har varit nästan 20 år här och de kan inte ringa till och fråga efter alltså ett brev eller någonting sånt. Så tycker jag att vi har jobbat mycket och så vi fortfarande vi vill jobba mycket med det här. Så att jag säger att som församling vi har ett stort uppgifter och ansvar för samhället. Kan jag lägga till, jag håller med dig verkligen. Och jag tycker att det är liksom två saker som vi kan göra. Det ena är att tycker att vi är ett exempel för samhället. Alltså det talas ju mycket om att integration är omöjligt eller svårt. Och det här är en stor utmaning. Men om vi som troende från många olika länder kan visa, titta, vi kan vara tillsammans. Det funkar. Så är vi ett exempel för samhället. Sen det andra är att vi kan göra många praktiska insatser. Vi har talat om språk, vi har talat om körkort. Vi öppnar upp för en församling har ju ett stort nätverk när det gäller arbetstillfällen. Ja, just det. Som man kan liksom lotsa nya människor in. Värderingar i samhället. Det finns mycket vi kan bidra med, verkligen. Ja. Jag tänker just det med arbete också. Vi har ju jobbat, jag jobbar ju med entreprenörsskola då. Och där satsar vi ju då på, speciellt då med afrikansk bakgrund, så körde vi några entreprenörskurser då i en kyrka i stan. Och vi fick ju ganska många av de här faktiskt startade företag. Mm. Och har köpt sina första lägenheter nu. Och kommer jag prata med pastorn där och han sa det att vi har väldigt mycket mindre själavårdssamtal. För att mycket av spänningen handlar om att man kunde inte betala sina räkningar och blev man liksom spänd och irriterad och skapade konflikter. Har ni några exempel på hur man skapar jobb eller företag också eller? Alltså för oss är det, jag nämnde innan, främst vi har ju ett verktyg som heter second hand-verksamheten där man kan få komma in både och träna språket, man får också träna att jobba så man får hjälp att göra sitt CV, man får praktik som man sen kan söka jobb vidare. Så det har vi ju ganska många exempel på att man kommer vidare på arbetsmarknaden genom det redskapet. Sen har vi ju som sagt folk som är företagare i församlingen och så som tar emot och så. Det har vi också sett exempel på. Eller som tipsar vidare. Just det. Ja. Jag förstår en del håller på med social entreprenörskap. Alltså man driver ett företag för att skapa jobb för andra. Det är främsta motivet. Ja. Vi har två medlemmar i vår kyrka som har startat nyligen en social entreprenörskap. Först börjar man jobba inom bygg, nu jobbar man inom städning och man tar emot nya då, så, i Alby. Utan, just det. Orsaken att de startar företag är alltså att skapa jobb. Att skapa jobb. Just det. Mm. Nu har vi tagit praktiska saker. Jag tänkte bara om vi bara tar lite kort också. Du talar om att vi som kyrka är praktiska, men vi är också andliga. Vad ser ni där att kyrkan kan bidra med? Man har ju sett många människor komma till kyrkan som har haft problem med droger. Eller, vi talar ju idag om att i förorterna så är det ju många ungdomar som hamnar i kriminalitet och så. Finns det någonting där kyrkan kan bidra med liksom, kring själva så att man blir frälst och förvandlar från en annan livsstil, den här inre revolutionen? Är det någonting ni ser också ske, eller? Jag skulle önska att vi såg det mycket mer faktiskt. Mm.
Vi har ju sett exempel på det, men, och vi vet ju att det är ju det som är nyckeln i många fall. Alltså vi kan ju hjälpa praktiskt, vi kan ju ordna det här yttre, men om det inte blir en förvandling på insidan så har det ändå inte hjälpt fullt ut. Men vi har ju sett exempel också på, jag tänker många av de ensamkommande som har kommit till oss har ju varit väldigt trasiga. Och det intressanta är ju att när de har ju en berättelse som är gemensam för många, och det är att när de kom som flyktingar, ofta till Grekland och så först, så träffar de på en kristen organisation, någon som hjälpte dem praktiskt. De visste ingenting om kristen tro, men det var kristna människor som gav dem mat och husrum. Sen när de kommer till Sverige, till oss, så är de förberedda för att höra mer om Jesus och besluta sig för att följa honom. Och där är ju många som man har sett där, hur Gud har gjort stora saker i deras liv. Kommer från trasiga förhållanden och har blivit helade på insidan. Jag tycker att det är bra med det här, för att till exempel vi har vår dotter Eduxia, hon hade ungdomsgrupper här under, för många år sedan. Och hon samlade nästan på fredagen upp till 100 ungdomar. Och det var massor med här runt omkring Västerort, alltså Rinkeby, Tensta, Sumpan och så vidare. Och det var många som kriminella. Och det är spännande, det var, tänk att 100 ungdomar på fredagar som samlade. Och hon var nästan ensam. Wow. Så det var tufft för henne. Verkligen. Det var många som har kommit till tro. Och så hon bjöd också människor som har varit också kriminella och har blivit frälst. Och de kommer att berätta deras vittnesbörd för de här ungdomar. Och det har blivit så stort populär någon gång här i området. Och sen när det gäller vårt arbete också med andligt, vi har ett ansvar för andligt också. Att be för samhället, att be för människor. För att när jag tror att när människor blir förvandlat och blir frälst, då kommer deras liv förvandlat helt och totalt. Och det blir bra för samhället. Exakt. Själv jag har doppat 2 av ISIS i Sverige. Mm. Och det visste jag inte heller. Men jag hade som lärjungarna, som jag brukar bjuda folk som kommer och undervisa dem om lärjungaskolorna. Och de som är intresserade i kristen tro. Och så, det körde jag kurs under 4 dagar. Och någon gång jag döpte en stor grupp och det var 2 av dem ISIS, men det visste jag inte heller. De hade varit nere i Syrien och krigat för ISIS? Det är 2, en marockan och en irakier. Mm. Och de har kommit hit. Nej, de kom hit och de hade eget agenda. Mm. De kom med asyl som sökte asylsökande och de fick tillstånd. Mm. Men båda hade eget agenda och de känner inte varandra. Mm. De kommer från olika grupper. Och de har varit under 4 dagar med mig och de blev frälst. Och efter några månader, var och en hade ett samtal med dem och de började berätta sanningen. Mm. Så de kom hit med motiv att vara terrorister? Och de blev frälst. Mm. Tack och lov. Fantastiskt. Ja, jättespännande. Verkligen. Ja. Jag tänkte på, nu har vi talat om sånt som vi som kyrka är bra på och har gjort. Men vad kan vi bli bättre på? Vad behöver vi förändras? Ja, men jag tror ju att det som jag nämnde innan om attityder behöver förändras en hel del hos oss. Lite av bekvämlighet och rädsla för det okända. Det tror jag kan vara ett hinder ibland för oss. Att öppna våra hem, att inte liksom hålla tron bara i kyrkan och då blir det på ett bekvämt avstånd, men att öppna ditt hem för nya människor, det tycker jag är en utmaning som vi behöver ta till oss. Mm. Det är tufft för det kommer nära då, det påverkar mitt liv. Ja. Min bekvämlighet. Ja. Mm. Ja. Mm. Vad säger du, Mersek? Jag tror att ett kultur som har flera, alltså kommer från olika kulturer och du kommer till ett samhälle, det kan vara ett bra och det kan vara ett problem. Mm. Och så tycker jag att vi kan lösa problemet. Det kan vi som finns här, som lokala, som har varit länge här eller lokala församlingar, så kan vi lösa det på ett bra sätt om vi tar emot de människor som har kommit hit och inte som vi säger att de bara besök. Men de skulle synas i församling. De skulle ta uppgifter, de skulle ta roll i församling, de kommer synas. För att det funkar inte att ge dem bara en sång.
Exakt. Eller att ge att han kan läsa två verser från Bibeln. Mm. Det funkar inte så. Det kommer att vi är ett. Mm. Och det här är inte lätt för båda två. För vi som har kommit från de länderna och till svensktalande, det är tufft frågan och det är utmaning. Mm. Men om vi jobbar lite hård med den och med tydlighet och med ärlighet och att med kärlek tror jag att vi kommer att lyckas. Mm. För att var och en har fina saker. Ja. Mm. Så tror jag att som församlingen i Sverige, vi behöver jobba mycket med det. För att vi har svaghet i detta. Exakt. Mm. Mm. Jag tänkte komma in på det just nu. Mm. Alltså, min fråga är, hur har frikyrka, för ni är ju frikyrkliga, så att vi får ta den eller presentera dem. Hur har vi varit bra eller dåliga på att ta emot invandrarförsamlingar? Mm. Jag har lite statistik här från Torbjörn Aronsson som är docent på Uppsala universitet och som forskar i det här. Då. Mm. Och han säger att 2001 då fanns det 125 kyrkor som inte tillhörde samfunden, trosrörelsen. Och svenska samfundsoberoende kyrkor, men också internationella, det vi kallar för invandrarkyrkor. Mm. Mm. Idag, 2019 ses vi siffran, då är det 420. Mm. Nästan allihopa av dem är då invandrarförsamlingar. Det representerar ungefär 60 000 människor. Mm. Hur har frikyrkan varit på att ta emot de här invandrarförsamlingarna, invandrarkristna? Jag tänker först, och det tror jag hänger ihop med det du har talat om nyss, Mesek, att hur gör vi i församlingen? För att vi har ju en kultur i våra kyrkor. Ja. En gudstjänstkultur, en församlingskultur. Och så kommer det människor som har en annan kultur med sig. Mm. Och då är frågan, vilken kultur ska liksom vinna här nu då? Men då skulle jag vilja, om vi kunde frigöra oss ifrån det och istället tala om Guds rikes kultur. Mm. Vad är Guds rikes kultur? Inte vad är hur är ett svenskt sätt att fira gudstjänst? Eller ett nigerianskt sätt? Utan kan vi hitta något? Sen kan det få vara högt i tak att man kan vara öppen för lite olika uttryckssätt, men ändå tänka att det är inte så att nya människor ska komma och bli som vi. Mm. Inte heller att vi som har varit med ska förändras helt, men det kanske ska bli något nytt av det här. Och då krävs det en öppenhet för oss. Det gäller liksom i församling generellt, men när det gäller församlingar, som de här etniska församlingarna, så visst är, jag tycker att det är ett misslyckande att så många står utanför den så att säga, etablerade frikyrkans gemenskap. För så är det ju. Mm. Jag vet att vår församling var med och var mentor för två etniska församlingar som ville komma in i pingströrelsen. Så då har vi besökt dem och de har besökt oss och vi har givet och tagit och firat gudstjänst tillsammans för att vi skulle också kunna ge en rekommendation till pingst att de här får bli medlemmar i rörelsen. Men det är bara två församlingar av de här, vad sa du, 420 stycken. Och det är säkert nya kyrkor som bildas varje vecka. Ja, det är så. Jag menar, jag märkte, i Tumba där vår kyrka ligger för något år sedan så gick jag genom centrum en söndag morgon innan vår gudstjänst och ser några fint uppklädda afrikanska herrar med biblar under armen som säger, åh, är ni med i någon kyrka? Ja, vi samlas här. Vi är 150-200 stycken. Alldeles nära oss. Jag hade ingen aning om den församlingen. Så där är det. Ja, vad säger du, Mersik? Du förestår ju en vad man kallar för invandrarkyrka. Ja, jag brukar säga att alltså, det är ett bra sätt. Alltså, det är bra för att många som har kommit hit kan inte fortfarande svenska. Så det är bra att de hittar en plats som kan sjunga eller lyssna predikan på eget språk. Afrikanska eller arabiska eller persiska eller vad som helst. Mm. Men det blir att i framtiden vi måste vara med i en lokal församling. Mm. Jag håller inte med att bilda. Fortfarande vi är inte eget kyrkan. Mm. Den arabiska delen i vår kyrkan det är inte eget fortfarande. Vi är med en kyrkan. Så det är bra att man kan ha gudstjänsten eller möta på det språket, men samtidigt är en del av lokala församlingen. Och det blir mer och mer alltså, integrerat för barn, för ungdomar. För att jag tror att i framtiden barnen och ungdomar, de måste hamna någonstans. Det kommer inte bli en arabisk församling i framtiden, eller afrikansk. Då kommer det bli en svensk. Så det tycker jag att det här ett bra om frikyrkan tar lite mer ansvar i detta
och välkomnar de grupper eller församlingen i kyrkan. Ge dem plats att de kan mötas. Men har ni alltså tillsammans enhet så man kan mötas. Man kan också ha båda gudstjänsten på samma språk, på ett språk på svenska. Och det blir tolk och så vidare. Mm. För att jag tror det här hjälper att ge en lokala församling i framtiden. Det blir rik församling. Mm. Om vi jobbar lite hårdare med det. Jag är glad att höra att du resonerar på det sättet. Vi har ju ett exempel. Du känner ju våran pastor Edgar i våran arabiska grupp i församlingen. För han har ju resonerat så och jobbat så att de som är barn till den generation som kom, de blir en del av den stora församlingen snarare än sin egen grupp. Vilket gör att den gruppen har ju minskat. Nu kan man ju se att de kanske är 20-30 när de träffas. Medan i huvudgudstjänsten kanske att det är 50-60 som pratar arabiska som är med. Så att då blir man har en riktning mot att bli en del av det gemensamma. Men då måste ju församlingen stort vara öppen som du säger också. Från båda hållen. Från båda hållen. Ja, precis. Båda måste vara med. Det blir en naturlig integration där då. Jag tror det blir ett... Vi kommer att hamna... Om vi jobbar inte med det som församling och samhället tillsammans. Då kommer det bli ett problem. Så då kommer kanske de andra grupper blir isolerat i landet och det kommer delas landet och vi vill inte ha. Vi vill ha ett land. Mycket bra. Precis. Vi måste jobba mot parallellsamhället. Och jag brukar säga att vi behöver lite mer att vår kultur, svensk kultur syns lite mer. För att jag tror vi är på väg att svensk kultur försvinner. Och det tycker jag det blir fel. Om ett land har ingen kultur, så det betyder att det finns inga rötter till det här landet. Så det är en viktig fråga. Ja. Sen tror jag att vi som pastorer har en viktig uppgift också gentemot pastorer som kommer från andra länder. Ja. Att vi skapar relationer med... Vi hade i min förra kyrka där jag jobbade i Härnösand, så fick vi ju ganska många från olika afrikanska länder. Och då kom det en pastor som hade jobbat i Kongo, Namibia och Sydafrika till vår församling. Och efter ett tag så anställde vi honom i vår kyrka. Jag tog med honom på, vi hade en tvåårig utbildning som hette Pastorsakademin. Var du med på den tiden, Mersek? Det kanske var före du kom. Det är före. Ja. Så då träffades man någon vecka då och då tillsammans som pastorer. Då delade vi rum, jag och den här afrikanska pastorn. Och liksom vi lärde känna varandra och jag tog in honom i gemenskapen. Och så. Vi behöver liksom ta oss an människor på det sättet. Det står ju i Bibeln om när Paulus blev kristen. Så försökte han ansluta sig till församlingen i Jerusalem. Men de vågade inte ta in honom. För de var så misstänksamma. Vem är han liksom? Men då står det att Barnabas tog sig an honom och introducerade honom i gemenskapen. Hur kunde han introducera? Han kände ju inte Paulus. Jag förstår att han måste ha satt sig ner, lyssnat. Mm. Vad är din berättelse? Mm. Hur mötte du Jesus? Det är genuint. Och så tar man in den. Så behöver vi göra med nya församlingar och med andra pastorer. Jag tror att det här är också någonting som många invandrarpastorer längtar efter. Ja, ett exempel här, det var ju för några år sedan så var det ju de afrikanska kyrkorna i Stockholm, jag vet inte om det var hela Sverige till och med, de hyrde ju en stor lokal vid T-centralen. Mm. Och samlade, jag tror att 2,5-3 tusen afrikanska kristna som bad för Sverige en hel dag. Och de hade sin stora ledare som kom från Afrika, eller en av ledarna från kyrkonätverken då, som kom hit och de bad för Sverige hela dagen. Jag var där och besökte, det var väldigt intensivt andligt och så. Och allt de såg från offentligt håll, det var någon som har skickat in en insändare i tidningen Dagen som gick emot den här pastorn och hans undervisning, att den inte var fullt bra som han tyckte. Och sen träffade de här pastorerna efteråt och de var jättesårade. De kände, vi gjorde det här för Sverige. Vi ville ju visa att vi älskade Sverige. Vi bad för det här landet. De hade fullt med svenska flaggor i lokalen. Och så allt man fick var från den offentliga kristenheten var liksom en förmaning, en tillrättavisning. Mm. Och de var jätteledsna liksom. Mm. Är det någonting som du har upplevt, Mersek, ibland? Att liksom det finns en distans, lite alltså, försiktighet eller? Jag tror det, jag har fått lite motstående när jag brukar skriva på kristna tidningen om hur vill jag att Sverige ska syns.
Och jag själv kommer från, alltså jag själv kommer från en vandringsgrupp. Alltså. Ja, du vet vad du talar om. Ja, ja. Så jag vet det. Ja. Men jag vill inte att Sverige ska delas till olika länder. Jag vill att Sverige ska vara Sverige. Och alla som kommer hit, självklart, vi som kommer, vi har bra i vårt kultur. Och svensk kultur har mycket bra saker. Så att vi kan ta både de som är bra och leva tillsammans i ett samhälle. Inte i flera samhällen som delas. För att jag tror att delas då kommer att skapa en som muslimska bröderskapet som Egypten, de har delat samhället där. Och det, vi vill inte ha vårt land. Så jag brukar skriva att vi behöver bevara det svenska samhället. Och det är till och med många pastorer har skrivit mot mig. Och jag själv är en vandrare. Jag älskar Sverige och jag ser ut som en vandrare, men mitt hjärta är svensk. Jag ber för Sverige. Vi har ett bön, fredagsbön varje månad. Vi ber för nästan 12 år tillbaka. Mm. En gång varje månad bara för Sverige. Mm. Plus tisdagar vi ber för Sverige. Så att vi älskar landet. Vi vill att vårt land ska se bra ut. Mm. För det, om landet mår inte så bra, vi kommer må inte så bra också. Men vi behöver behålla, så vi behöver de som kommer hit anpassa lite grann med svensk samhället. Mm. Annars det kommer bli svårt. Mm. Precis. Och det, då är det viktigt också att vi, som du sa innan, att vi ger kunskap om. Ja. För ibland också kan det ju vara så att man vill, men man får inte veta. Ja. Så det är jätteviktigt. Det är samma som man säger att man vill inte jobba, men man kanske inte, det är svårt, det är inte så lätt att få jobb. Mm. Vi måste ju hjälpa till också. Ja. Så att människor får möjlighet att integreras i samhället. Ja. Så att det tror jag är jätteviktigt det du säger. Ja, ja. Okay. Får jag fråga dig, Hans-Erik. Hur ger kyrkan acceptans och förtroende till invandrare som kommer in i kyrkan att bli ledare och få vara delaktig? Inte bara sitta i vinkel i kyrkan på söndag, utan vara en del av att forma kyrkan, en del av ledarskapet. Mm. För liksom det är då man riktigt fullt ut känner sig accepterad. Ja. Det är inte ett A och B-lag. Ja, men det här är nyckelfrågan. Du tog upp det innan också. Att det räcker inte bara att nu ska vi läsa en bibelvers så att vi får ett invandrar, mångkulturellt inslag i gudstjänsten. Det blir så tokigt. Va? Utan det gäller ju att, jag tycker, för min del jobbar jag väldigt mycket med attityden, att det är det som är det viktiga. Att vi ser på varandra som syskon i tron. Att vi inte i första hand från Egypten eller från Chile, utan vi tillhör, alltså det står i Bibeln att ni som inte var ett folk är nu Guds folk. Ja. Så min identitet är ju, och lojalitet är ju till Guds rike först och främst. Och försöka jobba in den attityden i församlingen. Så att, och sen också, det jag har jobbat mycket med, det är ju att vi lär oss namnen. Bara en sån sak. Att man inte säger att oj, ni ser likadan ut allihop, så vi kan inte skilja på er. Och vi... Så får det inte vara. Utan lär namnen, lär känna personerna, lyssna till dem. Vad har du med dig? Vad kan du för någonting? Och när man ser, här finns det en ledargåva, eller här finns det någon som skulle kunna fylla en funktion. Att våga då. Ge förtroende. Ja. Även om det ser lite annorlunda ut. Om det låter lite annorlunda än vad vi är van vid. Ja. Så att våga. Mm. Ge det förtroendet. Ja. Just det. Ja. Jag tänker på lite grann det du var inne på, Mersek, här. Att det här med parallellsamhälle. Och i ett parallellsamhälle uppstår också olika former av extremism. I alla polerna, vi kan tala om islamister, vi kan tala om vänsterextremister, vi kan tala om högerextremism. Men det skapas ju en spänning då, om inte det finns harmoni mellan människor. Och här tänker jag hur kyrkan tänker kanske också kring de hot som kyrkan kan få uppleva. Jag tror att det kan vara vad vi kan göra, men också vilka hot finns det mot oss. Jag tror från Värdedal skrev en artikel här nyligen att från 2012 till nu så har det skett 800 attacker på kyrkor och kyrkogårdar i Sverige. Mm. Mm. Och i Frankrike så är det typ 1000 attacker per år. Och det bara ökar hela tiden olika former av det man kallar för kristofobiska attacker på kristna symboler och så. Vad tänker ni, hur ska kyrkan hantera det här? Att vi kanske också kommer leva under alla former av hot. Vi har kanske konvertiter
som då blir kristna och blir hotade. Vi hade Anna Hita här för några veckor sedan. Hon berättade om en av hennes konvertiter som blev så misshandlad att han fick spendera närmare 2 veckor på sjukhus. Mm. Hur ska vi hantera det här? För det här är också en del av verkligheten som vi inte kan blunda för. Den är ganska liksom, den obehagliga verkligheten. Mm. Jag tror det är viktigt det här, och så vi får hela tiden, alltså det ökar hela tiden förföljelse på något sätt eller attacken mot kyrkor, och speciellt de som konverterar till kristendom eller blir frälst. Och tyvärr att detta händer i Sverige, inte i Saudiarabien eller ett muslimskt land, det händer här. Och det ökar hela tiden, och jag tror att vi har ett svaghet som församling att våga och prata om saken. Vi började ta den här frågan mer i våra kyrkor och prata. Jag menar, om det inte är gudstjänsten som predikan, jag menar inte så. Men med, alltså, delar grupper och prata och våga och ta sådana frågor och prata om det. För att jag tror vi ska inte lämna allting till våra politiker. Så att vi är ansvar för samhället. Vi är en del av samhället. Så när vi ser någonting farligt på det här sättet, vi borde våga. Men vi har ett svaghet i Sverige, att vi som är kristna vågar inte att prata om sådana saker. När det kommer när islamister, vi vågar inte att prata om det. Vi har svaghet i detta. Och det är till och med att när du börjar prata och skriva i kristen tidning om detta, det får många pastorer mot dig. Och det jag älskar, alltså, jag har ingenting mot människor, men jag har ett problem med deras ideologi. Jag älskar människor, vi älskar människor, men vi har ett problem med islamsk ideologi. Vi måste ta upp det här. Hur ska vi leva tillsammans om jag har ingen respekt för kvinnor? Om jag hälsar inte på kvinnor, om jag vill inte vara med dig på samma plats för att du är kristen eller icke-kristen och jag är muslim? Sådana frågor, vi måste ta upp det här. Alltså, jag vill inte att mina barn ska duscha på en dusch i skolan där icke-muslimer har duschat på samma dusch. Alltså, var vi kommer någonstans? Om 20 år, hur ska det se ut vårt land? Om vi vill om 20 år i Sverige ska bli bättre, så vi måste jobba här. Ja. Jag måste annars, ta den här frågan nu. Ta det. Ja. Sen tänker jag att det här med att det finns en viss förföljelse, det så har det ju alltid varit. Jag vet att jag växte upp, när jag gick i skolan, så fick man ju både utstå både det ena och det andra för att jag var kristen. Så att det är liksom ingenting nytt, utan det har alltid följt den kristna tron. Men Bibeln är jättetydlig med det, att var och en som vill leva rättfärdigt kommer att förföljas för sin tro. Sen ska vi inte släppa det där, självklart ska vi jobba med de frågor du pratade om, men jag tror att vi behöver se att det här är något som är en andlig fråga som berör självklart islamister, men det berör också sekulariserade svenskar. Kan också utsätta andra för förföljelse. Förtal och så. Precis, och tittar man till exempel på judar som i Sverige utsätts för förföljelse, så ser man att det är ju vänsterextremister, högerextremister och islamister. Alltså de som inte har någonting liksom gemensamt kan förenas i en sak, vi ska hata judarna. Ja. Ja, men så det är ganska intressant att se att det... Jag vet inte om ni redan har erfarenhet av det här, om ni pratar om det. Just folk som då blir konvertiter och får uppleva utifrån då den här heders- och klankulturen, kanske blir förkastade från sina föräldrar, hela familjen. Hur hanterar ni det? Alltså det räcker ju inte bara att man ger en klapp på axeln och vara stark, utan ni kanske måste göra någonting mer. Alltså vi kanske talar om nästan skyddat boende, eller man blir utkastad från sitt hem. Alltså, har vi kapacitet att hantera sådana här väldigt svåra situationer? Vi har, ska jag tro ändå, i vår församling i en betydligt mindre skala än vad du har med sig. Men jag kan ju se att i vår lilla skala så betyder ändå familjerna i kyrkan mycket för framförallt de unga som har kommit och konverterat. De behöver ju en ny familj, de behöver ett nytt sammanhang. De behöver sådana som tar hand om dem när deras egna familj vänder ryggen till dem. Så där krävs det mycket. Ni har redan erfarenhet av det här? Vi har erfarenhet av det. Inte i stor skala, men ett antal personer ändå. Jag skulle avsluta med en fråga här. Skulle ni vilja se att övriga samhället uppgraderar uppskattningen och förståelsen för att kyrkan kan spela en väldigt viktig roll i att lösa problem i samhället? Och där kommunen kanske inte räcker till, eller staten inte räcker till.
Det är en ganska självklart fråga, men hur skulle du vilja uttrycka det? Det är klart att jag säger ja på det, men jag ska, vad har du för tankar kring den frågan? Så ska jag säga. Jag kan ju tycka det att frikyrkorna, inte bara min och din, utan det finns ju hundratals, kanske tusentals i Sverige, som gör insatser som är helt makalösa. Alltså ta det här vi har pratat om nu, språkcafé och andra. I samhället såg vi ett stort engagemang 2015 när det kom flyktingar. Efter ett halvår, ett år så avtog det, men kyrkorna bara fortsatt. Ja. År efter år, år efter år. Och gör otroliga insatser. Kan ställa, varje församling ställer hundratals volontärer, många församlingar ställer hundratals volontärer på fötterna för att göra ett bättre samhälle. Jag kan ju se i våran kommun till exempel att när idrottsklubben, tennisklubben ska bygga en tennishall, då är man med och sponsrar. Men när vi som kyrka bygger ut, som kanske betjänar väldigt många fler och väldigt många fler som har problem, då är det tvärstopp liksom. Då finns det ingen möjlighet till ekonomiskt stöd eller kommunalborgen eller sånt som vi trodde vi skulle kunna få hjälp med. Så att där kan jag tycka att vi blir lite styvmoderligt behandlade. Ja, det finns ju som en tradition nästan av kristendomsförakt som sitter nästan i väggarna, i media och bland många politiker. Det är möjligt. Ja, det kan det vara. Ja. Jag tror det här är en viktigt för, till exempel för oss. Vi har varit med och hjälpt, stort hjälp med den frågan. Och även att vi är en liten församling och vi är inte kopplat till samfund eller kopplat till någonstans. Vi är en del av centrumkyrkan, men ändå att vi har gjort otroligt mycket och vi är liten. Till och med att vi har tagit, vi jobbade med kommunen här i Sompan när de hade asylmottagning här i Ursvik. Vi var nästan 40-50 personer varje dag under nästan 6-7 månader. Vi hjälpte till. Det här är fritt. Och så kommunen tackade jättemycket för det här. Och det är inte bara det. På olika platser också. Att vara ute och försöka prata med ungdomar och rädda dem på något sätt. Det är också ett hjälp till samhället. Verkligen. Och till kommunen här. Mm. Tar de med för givet eller? Jag tror det, till exempel Sundbyberg kommun, de har tackat jättemycket och de kom med stort blomma till vår kyrka och de har pratat mycket om det. Så jag tycker att absolut. Det finns uppskattning. Det finns uppskattning i det här. Mm. Och det, vi fick också från Stockholms stad, alltså vi fick ett stipendium för det. Mm. För att det som vi har gjort här. Mm. Så jag tycker att vi har fått bra tack. Bra, och det är positivt och önskar någon mer. Ja, absolut. Tack så jättemycket Hans-Erik Märsek för den här stunden. Det har varit väldigt intressant att höra och vi hoppas att kyrkan ska fortsätta få vara en stor hjälp för Sverige, för människor som kommer hit och en brygga till att hålla ihop landet och göra att människor kan må bra och fungera väl i det här samhället. Tack så jättemycket. Tack själv. Och jag vill tacka dig som har lyssnat på oss. Och vi är tillbaka nästa vecka. Och då kommer vi fortsätta på temat om det multikulturella samhället. Och vi kommer att tala då om migrationsfrågan. Så välkommen tillbaka.